Ja, den här skalarpotentialen som vi kallar för U kallas också för spänningsfunktion. Och som vi har sett på så beskriver den då spänning, normalspänning i x-rättning, normalspänning i y-rättning och skärspänningar på den måten som vi har beskrivit det här. Den här spänningsfunktionen U den kallas också för Airy function. Arian uppfann den i 1862. En engelsk använt matematiker som levde då från 1801 till 1892, han blev ganska gammal. Låt oss nu se lite grann på Hooke's lov för plantöjning på en lite alternativ form än den som vi presenterade tidigare. Vi husker tidigare att vi beskrev töjningar på vänstra sida av denna Hooke's lov. Och så hade vi då spänningen på höjre sida, men vi kan självklart göra det på motsatt vis också. Nu har vi då spänningen på vänstra sida, normal spänning i x-rättning är lika en lambda gånger den theta. Och theta det är då summan av normaltöjningen i händelsvis x-rättning och y-rättning. Så jag bara brukt en sån symbol theta, det är ganska vanligt att göra det för att inte få så väldigt stora uttryck. Så plusser vi då med 2 gånger g-skärmodulen gånger normaltöjningen i x-rättning. Och där har vi då spänningen, normalspänningen i y-rättning. Den ser sån ut, omtrent på samma måte som i x-rättning, bara att vi har byttat ut x med y och u med v. Så har vi då skärtöjningen i x-y-rättning. Det är då skärmodulen multiplicerat med den skärtöjningen i de två skärtöjningen som vi har beskrivit här. Den funktion som vi har kallt, eller den konstanten som vi har kallt för lambda, den ser i det här tillfället sån här ut. Nu har jag beskrivit den i det tillfället att vi har plantöjning. Vi får nøyaktig samma ligning som det här g är för övrigt det uttrycket här som vi allerede har beskrivit tidigare. Vi får nøyaktig samme Hooke's lov i planspänning dersom vi bytte denne konstanten här lambda ut med det vi kallar för lambda stjärne som är e-modulen multiplicerat med Poisson-talet delt på 1 minus minus Poisson-talet i andra. Det här regnar med också är känt från tidigare, dock känner till elasticitetsteori och det är ganska fundamentalt denna Hooke's lov i grundläggande elasticitetsteori. Och hvis vi nu tar och uttrycker de tre ligningen som vi har här uppe, alltså Hooke's lov, uttrycker nu den spänningen, normalspänningen i x-rättning med det som den normalspänningen var lik uttryckt med skalarpotentialet U. Bara går tillbaka och visa. Normalspänningen i x-rättningen var ju lik det här uttrycket. Normalspänningen i y-rättningen var lik det här uttrycket och tillsvarande skärspänningen var lik det här uttrycket. Så hvis jag bara sätter in de tre uttrycken i Hooke's lov, vad får vi då för någonting? Ja, då får vi det som jag skrev upp här. Nu kan vi ta och lösa de två första av de här ligningen här. Vi löser de två ligningen här med hänsyn på normaltöjningar i x-rättning och normaltöjningar i y-rättning. Vi husker att den här tettan här, det var bara summen av de två normaltöjningar som jag skrev här uppe. Och därmed så har vi två ligningar och två okänt och vi kan lösa ut normaltöjning i x-rättning och y-rättning. Kan vi se vad vi får för någonting då? Det här kan ni göra själv. Det är bara att lösa två ligningar och två okänta. Och då vill ni komma fram till det uttrycket här. Nu har jag löst ut den partiellt deriverade u med hänsyn på x, alltså normaltöjning i x-rättning. Men så har jag gångat med 2g här. Det är bara för att få lite mer behagliga ligningar att jobba med. Och jag löser då ut normaltöjningar i y-rättning. Den kommer att uttrycka för det kommer att se sån här ut. Hvis dere ikke tror meg, så kan dere bare ta och checka det ut.
vad är det här för någonting? Det är då Laplace till det skalarpotentialet U. Och bara för att rekapitulera vad det är för någonting, så är det då den partiellderiverte av U med hänsyn på X 2 gång plus den partiellderiverte av U med hänsyn på Y 2 gång. Hvis vi nu lar stor P være denne funktion, ja, Laplace til U, det som jeg skrev opp her, da skal vi se vad vi kan gjøre med det. Vi setter nu P in i de to ligningen 1 og 2 som jeg skrev her oppe. Bare putte dem direkte in her nu, og da får vi følgende. Vi får, nå har jeg tatt i de to ligningene her, puttet inn P, og da får jeg det uttrykket som vi har her, i den første av de ligningene, og det uttrykket her i den andre av de to ligningene. Hvis jeg nå tar Laplace til denne P-en, ja, da får jeg jo Laplace til U, og stor U. Og hva er det for noen ting? Jo, det er lik det uttrykket her. Og vi vet jo at stor U, den skulle jo tilfredsstille den biharmoniske ligningen som det her er. Og dermed så vet vi at Laplace til P, den må være lik null. Og hva betyr det for noen ting? Jo, det betyr at P er en harmonisk funksjon. Så la meg bare gå tilbake, det gikk muligens litt fort i svingene her. P-en har jeg da definert som Laplace til U, og jeg har da kommet frem til at P må være en harmonisk funksjon. Så hvis P er en harmonisk funksjon, og hvis vi nu, det kommer vi til å bare forutsette i alt som har med elasticitetsteorien nu, den teorien som vi går igjennom her nu, nemlig at det område vi ser på er enkelt sammenhengende. Det har vi jobbet litt med i uke 1, og det betyr, og i sånne tilfeller så vil vi alltid ha en harmonisk konjugert til P. Og la oss kalle denne harmoniske konjugerte for Q. Og hva betyr det at Q er den harmonisk konjugerte til P? Jo, det betyr at Cauchy-Riemann-ligningen er oppfylt. Og det har vi jobbet mye med tidligere, så det vet studentene hva det betyr. Funksjonen som vi nu kaller for lille f av z lik p av xy pluss i gange den harmonisk konjugerte til p, den er da som vi vet fra tidligere teori, den er da nødt til å være en analytisk funksjon. Men nu det kommer inn det her med komplekse funksjoner i forbindelse med elasticitetsteorien, det er det dere blir introdusert for nu. Nu kan vi la denne funksjonen phi av z være definert på følgende måte. Vi lar det være en analytisk funksjon som har p som realdel, og ja, lille p, ikke forveksle den med store p, men lille p pluss i gange lille q. Og så definerer vi den som en fjerdedel av den antideriverte til lille f av z. Går vi bare tilbake og ser på hva var denne lille f av z for noen ting? Jo, det var den funksjon som vi nettopp bygde opp her, den analytiske funksjonen f av z. Så vi lar altså den være en fjerdedel av den antideriverte del til den funksjonen. Vi vet at f av z må ha en antiderivert fordi at den er analytisk. Dette er også ting som vi har jobbet med tidligere, og vi har sett på teorien knyttet til det. Og hvis jeg nå tar og deriverer phi av z, hva får jeg da for noen ting? Jo, vi får da, det kjenner vi også til hva det betyr når vi deriverer en funksjon, da får vi derivere en kompleks funksjon, så blir det det samme som å derivere realdel med hensyn, partiell derivere realdel med hensyn på x, og pluss i gangen partiell deriverte av imaginær del med hensyn på x. Og den deriverte er selvfølgelig lik da en fjerdedel av denne f av z-en, fordi at vi hadde jo definert funksjonen som en fjerdedel av den antideriverte til f av z-en. Og
da vet vi jo f av z, den var jo lik p plus iq. Og en fjerdedel f av z vil da være en fjerdedel p plus i gange en fjerdedel q. Jeg kan bruke en sånn her til å peke med, kanskje det lettere å se. Nå vet vi jo det at den funksjonen her, den selvfølgelig analytisk, som jeg nettopp nevnte, og da vil Cauchy-Riemann-ligningen være oppfylt. Vi har altså den Cauchy-Riemann-ligningen og den Cauchy-Riemann-ligningen. Og på grunn av den ligningen her, så får vi da at den partielle derivert av p med hensyn på x er lik den partielle derivert av q med hensyn på y, og vi vet at det er lik en fjerdedel p på grunn av at vi observerte det nu nettopp her. Vi vet at den der må være lik den der, og vi vet at den der må være lik den der. Så det er det jeg har skrevet opp her nede. Jeg bruker da Cauchy-Riemann-ligningen til å vise det. Hvis jeg nu tar og innsette det her nu i de ligningen 4 og 5, skal vi se. 4 og 5 som vi hadde tidligere, nemlig den ligningen her og den ligningen der. Vi tar og innsette nu det uttrykket som vi, skal vi se, det uttrykket, de to uttrykkene her for 1 over p. En fjerdedels p. Og hva skjer da for noen ting? Jo, nå tar jeg og bytter ut den p-en her med det p var lik. Og hvis jeg vet hva en fjerdedels p er for noen ting, vi vet at den er lik den partiell deriverte av, så går jeg og viser dere, en fjerdedels p er lik den partiell deriverte av p med hensyn på x, da vet vi det at p er nødt til å være 4 ganger den partiell deriverte av p med hensyn på x. Så går jeg da inn og så setter jeg inn det i den i stedet for p her. Skriv 4 ganger den partiell deriverte av lille p med hensyn på x. Og, men nu vet jeg jo det at den p-en her, den er jo også lik 4 ganger, bare vise det, 4 ganger den partiell deriverte av q med hensyn på y. Og det kan jeg sette inn i den ligningen uttrykket som vi har her. Jeg erstatter den p-en der med da en fjerdedels partiell deriverte av q med hensyn på y. Og vi skal se hvorfor vi gjør det. Grunnen til at vi gjør det, det fordi at da kommer vi til å få en ligning her som bare partiell derivert med hensyn på x, både på høyre sida og på høyre sida og venstre sida, og i den ligningen her så kommer vi til å få et uttrykk som partiell derivert bare med hensyn på y, både på høyre sida og venstre sida. Skal vise dere hva som skjer her nu. Her har jeg da satt inn, i stedet for p, så har jeg da satt inn, eller stor p, må vi skille mellom stor p og lille p, har jeg satt inn det uttrykket som jeg nettopp snakket om. Der og der. Så nu har jeg altså bare partiell derivert med hensyn på x i den ligningen, og jeg bare partiell derivert med hensyn på y i den ligningen der. For nu kan jeg, og nu kan jeg da antiderivere den ligningen her med hensyn på x, og jeg kan antiderivere den her med hensyn på y. Så skal vi se hva vi får da for noe. Når jeg antidereverer den her, da vil jeg da få det uttrykket som vi har fått her oppe. Det er ganske enkelt å se. Dere husker, hvis vi går tilbake og ser her nu, så ser dere det at den, når jeg antidereverer partiell derivert av p med hensyn på x her, da får jeg bare p. Antidereverer den u-en her med hensyn på x, ja, da får jeg bare en partiell derivert av u med hensyn på x der. For den er jo derivert 2 ganger med hensyn på x. Så dermed, når vi antiderever den, så får vi den derivert av u med hensyn på x. Og antidereverer det her, så får jeg uttrykket for u. Tilsvarende, når jeg antidereverer den ligningen her med hensyn på y, så får jeg det
uttrycket som jag har skrivit upp här borta. Så kommer det då i tillägg en när jag antidereverar så måste jag lägga till en konstant som vi husker från ja, gymnasiet, förkurs eller var du har lärt dig här tingen är elementärt stoff. När vi antidereverar så må vi alltid lägga till en konstant. Men det är bara när vi antidereverar den konstanten där den är en konstant bara med hänsyn på det vi antidereverar med hänsyn på. I det här tillfället så antidereverar vi med hänsyn på x. Så det måste betyda att det är en konstant funktion. Jag lägger till en funktion som är konstant med hänsyn på x. Det betyder att den kan vara en funktion med hänsyn på y. Det här är nöjaktigt på samma måte som när vi driver och finner harmonisk konjugert så resonerar vi på nöjaktigt samma måte. Och tillsvarande så må jag då lägga till i det uttrycket här nere, må jag lägga till en funktion som vi kallar då för f2 av x. Den är bara en funktion av x. Vi ska pröva att finna lite grann ut vad är de här två funktionerna här för de förstyrrar oss lite grann. Hvis jeg nå tar og deriverer de her to uttrykkene med hensyn på y, den første ligningen med hensyn på y, og den andre ligningen her deriverer med hensyn på x, hva jeg der får for noen ting da? Da får jeg et uttrykk på høyre og venstre side, og tar og legger sammen de uttrykkene, da ender jeg opp med den ligningen som vi har her. Kan dere se det? Hvis jeg tar og partiell deriverer det, den vänstra sidan här med hänsyn på x. Ja, och så partiell deriverar den vänstra sidan här med hänsyn på y, och då får jag det som står här när jag tar och lägger de vänstra sidan samman. Och partiell deriverar den högra sidan här med hänsyn på x med hänsyn på y, sorry. Det jag gjort är att deriverat den, visst är så något annat, så deriverar den med hänsyn på y och den med hänsyn på x. Så det är det jag gör. Och då måste jag göra det samma på höger sida. Derivera den med hänsyn på y och den med hänsyn på x. Och då får jag, när jag lägger samman de två höger sidan, så får jag det uttrycket som står där. Det är ganska enkelt för er att se. Nu märker vi oss följande. Vi har nämligen ett uttryck tidigare som berättar oss. Når vi brukte denne Hooke's lov, så husker vi at normal, eller denne skjærspenningen i xy-retning, som var lik det uttrykket her, den var jo lik g gange det uttrykket her. Og hvis jeg benytter meg av akkurat den kunnskapen, så ser jeg det at det her leddet, det er jo lik. Det ledde här. Det är ju akkurat det samma som vi har skrivit upp här nere. Det är bara att vi har gångat med 2 istället. Så därmed så kan jag bara fjärna eller förkorta de 2 där om ni vill. Tillsvarande så vet jag det att Cauchy-Riemann-ligningen som vi skrev upp tidigare, den förtalt att den partiell deriverta den lille p med hänsyn på y skulle vara lik minus den partiell deriverta lille q med hänsyn på x. Och det innebär ju att summen av de 2 där är nött till att vara lik 0. Och så har vi då deriverte av denna f1 med hänsyn på y plus den deriverta f2 med hänsyn på x där. Och nu vet jag ju det att det här uttrycket är noll och det här är noll och då vet jag hvis jag bara tar och skriver det här om på nytt igen så vet jag att får jag bara den ligningen här. Jag får alltså att den deriverte med hänsyn på y plus alltså deriverta av f med hänsyn på y plus den deriverte av f2 med hänsyn på x är lik 0. Och vad betyder det för någonting? Visst, vi har en ren funktion av x. Det här deriverte är ju en ren funktion av y. Det här är en ren funktion av x. Och hvis det är lik 0, ja då må det bety att de här är konstanta. Den eneste måten vi kan klare å få det her til å stemme på, det er nemlig at f
1 derivert av y är lik en konstant som vi kallar för k och då må jo den vara lik den f2 derivert av x må då vara lik minus k. Så nu när jag tar och antiderivera f1 med hänsyn på y så vill jag få det uttrycket här. En k gånger y plus k2 och för f2 av x så kommer den till att vara minus k gånger x plus k3. Det här är ett lite intressant uttryck för att det visar nämligen följande. Vi sen nu tar och finner ja, vi kan se på den förskjutningsvektorn som vi har här. Den förskjutningsvektorn, den är då vi ska kalla den UV, inte blandas samman med den totala förskjutningen som vi har skrivit upp tidigare. Vi ska kalla den för UV. X-komponenten är lik f1 av y, y-komponenten är lik f2 av x och så sätta in de två uttrycken som jag nett uppfann. Ja, då vet jag det att den här förskjutningsvektorn, den har den egenskapen att tillhörande töjningar, alla tillhörande töjningar blir lik noll. Nu kan vi själv checka. Om jag tar normaltöjningar i x-riktning, vad är den för någonting? Normaltöjningar i x-riktningen är partiell deriverad med hänsyn på x, så är det i den första komponenten här, ja, då får jag ju noll. Tar jag och partiell deriverar i y-riktning, alltså den normaltöjningen i y-riktning, den är ju då lik på akkurat samma måte. Ett partiell deriverar den med hänsyn på y, då får jag 0. Och så är det på skärtöjningen i xy-riktning. Ja, då får jag partiell deriverat av u med hänsyn på y, den är ju lik k plus partiell deriverat av v med hänsyn på x, den är lik minus k. Och det blir också lik 0. Så både alla de töjningen som uppstår på grund av den förskjutningen här är alltså lik noll. Och det innebär att alla spänningar och töjningar som uppstår i det elastiska legemet som vi nu beskriver är helt opåverkade om vi lägger till den här förskjutningsvektorn. Denna förskjutningsvektorn här eller om vi låter vara att göra det. Så vi kan gott egentligen låt vara och skriva och föja till den förskjutningsvektorn. En förskjutningsvektor som har akkurat den här egenskapen. Dessa här egenskapen är att töjningen är noll kallas för en rigid förskjutning. Kan tänka dere att vi har ett legeme och så bara förflyttar vi alla punkter i legemet. Alltså vi bara lyfter det. Kan det hända att dere har en eller annan ett rör eller ett land sånt och så bara parallell förskjuter och hela röret så vill inte det föra till att vi får inducerat någon töjning eller spänning in i röret. Samma vis jag tar och vrir hela röret, alltså roterar röret, så vill vi heller inte få någon töjning och spänning. Alla såna bevägelser kallas för rigid förskjutning. Så nu när jag har tagit och satt de här tilläggsfunktionerna f1 och f2 lik 0, alltså jag bara låt vara att ta dem med, så ändrar jag upp då med följande uttryck för förskjutningar i x-riktning. Jag gångar då med 2g för att få lite grann mer pene uttryck. Den ser då sån här ut i x-riktning och sån här ut i y-riktning.